trycker till. Och Leandersson är fyra. Kom igen nu Jonas Leandersson, tryck till allt vad du har. Jakob Ingebrigtsen för Henrik och så har vi O'Hare. Leandersson tappar ner till femte plats. Han är femma nu, Jonas Leandersson. In i sista kurvan så är Jakob Ingebrigtsen först och han har avgjort det här. Kan det bli en dubbel för Norge? Eller kommer O'Hare emellan? Det gör han. Det blir Jakob Ingebrigtsen före O'Hare. Eller på vilken fem?